Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om Sveriges stormaktstid. I den här föreläsningen så kommer jag, Marcus Henriksson, utbildad SO-lärare, att fokusera på Karl den 10 Gustav och Karl den 11. I den tidigare föreläsningen som heter då Stormaktstiden del 1 så gick jag igenom Gustav den andra Adolf och drottning Kristina. Så vill ni veta mer om dem och starten på Sveriges stormaktstid, kika gärna på den föreläsningen. Men om ni nu vill veta mer om Karl den 10 Gustav och Karl den 11, ja, då har ni kommit rätt. Och efter föreläsningen så kommer jag som vanligt att avsluta med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men låt oss börja med Karl den 10 Gustav. Han tog ju då över efter att drottning Kristina hade avgått som svensk drottning. Och ja, de var liksom släkt med varann. Han var Kristinas kusin och man spekulerar i om hon faktiskt var hemligt kär i honom. För hon har skrivit en hel del brev som kan ses som kärleksbrev till honom. Och han tog då över i Sverige år 1654 och hade väldigt stora ambitioner för Sverige. Trots att drottning Kristina hade festat och slösat med en massa pengar så tänker han ändå rätta till det här. Och när han tar över då hamnar Sverige i krig med återigen Polen, Ryssland och sen också av Danmark. Men i och med att Danmark går med senare i kriget så bestämmer sig faktiskt då Karl den 10 Gustav för att det är dem han ska slå ut först. Så han vänder med armén som han har i Polen och går istället mot Köpenhamn. Och för att ta danskarna på sängen så bestämmer han sig för att tåga över isen till Köpenhamn. För annars ligger ju Köpenhamn på en ö som heter Själland. Så man måste ju annars ta sig dit med båt. Men i och med att isen är ganska tjock så bestämmer han sig ändå för att det är värt risken. Och ja, det var väldigt riskabelt. Hade Karl den 10 Gustav liksom bara trillat genom isen och dött, ja då hade det ju varit över. Likaså så kunde tusentals soldater ha dött också. Men isen höll. Och där kallar man också tåget över Bält. Och ja, han tog danskarna på sängen. De blev överrumplade. Och i princip så kapitulerar de direkt. Det blir lite fighter men de inser att Karl den 10 Gustav faktiskt skulle kunna ta Köpenhamn. Plundra den, bränna ner den, whatever. Så de bestämmer sig för att de ger upp. Och det här leder till någonting som heter freden i Roskilde. Och vid freden i Roskilde då får Sverige en rad nya områden. Bland annat då Trondheim i Norge, Skåne. Så Sverige växer. Problemet är bara det att Sverige fortfarande är i krig med Polen och Ryssland. Dessutom så är Sverige, trots att man nu får ännu mer områden, fortfarande fattigt. Och därför så bestämmer sig Karl den 10 Gustav för att göra det man kallar för en reduktion. Det vill säga det att man drar in en stor del av adelns landområden och pengar. För om ni såg tidigare föreläsningen så gick jag igenom hur drottning Kristina slösade pengar på adeln. Hon gav dem mark, egendomar, bara för att hon ville umgås med dem. Men Karl den 10 Gustav har ju förstått att det där är jätteskadligt för landets ekonomi. Så han bestämmer sig nu istället för att ta tillbaka lite av det de har fått tidigare. Men innan han hinner genomföra den här reduktionen så dör han i lunginflammation år 1660. Så han hann aldrig göra den här reduktionen färdig. Men den var ju nödvändig för att få Sveriges, alltså finanser på fot igen. För drottning Kristina hade ju bränt jättemycket cash på kröningsfest, på partaj med adeln, på att ge dem olika fördelar och privilegier. Så det var ju tråkigt på så sätt att Karl den 10 Gustav dog och aldrig hann genomföra den här reduktionen fullt ut. I och med att han dog så skulle då kronan gå över till hans son, vilket var Karl den 11. Problemet var bara det att Karl den 11 inte var tillräckligt gammal. Så istället så väljer man då att tillsätta det man kallar för en förmyndarregering som består av olika grevar och adelsmän. De ska då helt enkelt ta över makten i Sverige tills att Karl den 11 blir tillräckligt gammal, det vill säga 15 år. Ledaren för den här nya förmyndarregeringen, det är en snubbe som heter Magnus Gabriel de la Gardie som ni kan se här på höger sida. Och ja, han var enormt rik. Han ägde massvis med olika slott. Han ägde mark, han hade inflytande.
Dessutom så kunde han gifta sig med kungens syster och på så sätt så fick han ännu bättre kontroll över landet. Och det första han gör när han får makten i Sverige, det är att han sluter direkt fred med Polen och Ryssland. För han vill ju bara njuta nu över det Sverige har erövrat. Han skiter ju liksom i att Sverige kan erövra ännu mer. Istället så ska vi festa, precis som Kristina gjorde, så han kör bara party, party, uns, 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 uns. Varenda dag hela tiden. De äter lyxigt, de hyr in musiker, det är danser, det är baler, det är liksom renoveringar av slotten, vi köper mer slott, vi har mer kläder, parfym, smink. Alla de som styr den här förmyndarregeringen har insett att nu har de chansen att bara liksom festa på. Problemet är bara det att ju längre de här festar, desto fattigare blir ju Sverige igen, precis som under Kristinas styre. Och dessutom så väljer de helt enkelt att ta ännu mer, inte från alltså andra adliga, utan istället från borgarna och bönderna. Så skillnaderna mellan rika och fattiga har aldrig varit så stora i Sverige som under de här åren som den här förmyndarregeringen styrde. Och folket börjar bli riktigt jävla förbannat på att adelsmännen, de kan ju liksom partaja och festa och bara köpa hur lyxiga grejer som helst. Och vi får liksom hålla på här med grisarna och kossorna och knappt ha mat för dagen. Under den här perioden så kan man också se olika typer av häxbränningar i Sverige, då många hundratals oskyldiga, framförallt kvinnor, miste livet. Och då hade man sådana här konstiga typ häxtester. Man kunde typ så här säga typ att ja, men du har blivit anklagad för häxa. Vi kastar dig i sjön. Om du flyter, då betyder ju det att du är en häxa. För att då använder du magi för att hålla dig flytande. Och om du sjunker, ja men då är du oskyldig. Sen hivar man bara i dem. Och ja, de flesta liksom sprattlar ju och håller sig uppe. Men då bara, ja men nu är hon häxa, hon har bevisat det, bränna på bål. Men sjunker hon då bara, oh, ja men oj, vi hade fel. Ja, shit happens liksom. Så att det var många människor som tyvärr miste livet. Men till slut får ju ändå Karl den XI ta över efter den här förmyndarregeringen när han blir 15 år gammal år 1671. Men ja, nu tar han återigen över ett fattigt Sverige. För de här har ju festat bort liksom en stor del av pengarna. Sverige är fortfarande stort och vi har fortfarande en modern och bra armé, men vi är fattiga. Så hur ska vi liksom lösa problemet? Helt enkelt. Jo, med krig. Och här är grejen att det var inte Sverige som först startade krigen igen, utan återigen så var det alla andra länder runt omkring oss som bestämde sig för att nu jävlar ska vi ge svenskarna en match. För de har ju vunnit tidigare krig, de har snott områden av oss, vi måste ju ta tillbaks de här. Så de tänker ju nu att Sverige är en enkel match liksom. För ja, Sverige hade kanske liksom flytt och lyckades tåga över Bält med Karl den tionde Gustav och sådär, men nu jävlar ska vi ta dem. Så de har ju länge samlat ihop pengar och resurser för att kunna skaffa fram soldater och en armé. Sverige däremot, vi hade ju bränt en massa pengar på festande på grund av då förmyndarregeringen och drottning Kristina. Så ja, Sverige var fattigt. Så nu hamnar Sverige återigen i krig med Danmark, Polen och Ryssland. Och i början så går det här kriget riktigt, riktigt dåligt. Sverige har en ganska stark flotta. Problemet är bara det att återigen så har vissa adliga lyckats köpa till sig fina titlar i armén, framförallt av adliga polare i den här så kallade förmyndarregeringen. Precis det som man ville undvika ifrån början. Ni kommer ihåg att Gustav den andra Adolf och Axel Oxenstierna skaffade merokrati istället, att man skulle anställa den mest kompetenta personen och inte de här med fint namn. Men på grund av drottning Kristina nu och på grund av förmyndarregeringen så har man kunnat kringgå det här och tagit tillbaka de här gamla fina polarna då. Problemet är bara det att de är helt värdelösa militärt. Så exempelvis, Sverige har ett skepp som heter Kronan. Men det är en adlig person som inte vet ett smack vad fan han gör som styr på det skeppet. Så det där skeppet åker rakt in bland danska skeppen och sen så skjuter de bara sönder det skeppet. Så svenska flottan torskar. Det blir också en rad olika krig i Skåne, för danskarna ser nu att nu har vi chans att ta tillbaka de här landskapen som vi har torskat till svenskarna. Så mellan 1676 till 1679 så blir det krig i Skåne. Men
Svenskarna under Karl den 11 bestämmer sig för att attackera danskarna rakt på vid staden vid Lund. Och det blir ett jätteblodigt slag där. Men där Sverige, trots många förlorade soldater, ändå vinner. Det var faktiskt ett av de blodigaste slagen i svensk historia. Men på grund av att Karl den 11 själv är med och liksom ingeder mod i trupperna så besegrar vi danskarna. Så han imponerade stort. Han var jättemodig. Han slogs liksom precis som vilken annan soldat som helst. Och det här gillar ju generellt sett soldaterna. Att kungen själv är med och riskerar sitt liv för dem. Och han inser också, precis som vissa tidigare kungar, att Sverige måste helt enkelt vara redo för den här typen av krig. Även om vi nu lyckades besegra danskarna igen och hålla Sverige fritt, så var det bara en tidsfråga innan vi förmodligen skulle få danskarna, Polen och Ryssland på oss igen. För de kommer ju inte ge sig förrän de har erövrat tillbaka de landskapen som de tidigare har förlorat till Sverige. Och precis som tidigare kungar så bestämmer sig han för att vi måste ha mer soldater. För även om vi inte förlorar särskilt många ibland i strid och i slag, så är det många som dör i sjukdomar, förfrysningar eller svält. Och därför så inser Karl den 11 att vi måste återigen försöka få med fler bönder i armén. Så han skaffar därför det man kallar för soldattorp, alltså hus som går till de som är soldater. Så om du ställer upp som soldat i svenska armén, då får du också tillgång till det huset. Och det här gör att många fattiga människor bestämmer sig för att bli soldater. Frivilligt. Därför att de får tillgång till de här soldattorpen och soldathusen. Så år 1700 så kan faktiskt Sverige mobilisera mer än 75 000 soldater. Och om man ser då till befolkningen så var det dubbelt så mycket procentuellt som exempelvis England, Frankrike och Spanien. Så Sverige har blivit ett land som snabbt kan få tillgång till många soldater, även fast vi generellt sett fortfarande är fattigt. Så man ska inte missbedöma svenskarna, och det är det misstaget som ryssarna gör, polackerna gör och danskarna gör. Att trots att Sverige är fattigt så antar de att Sverige kommer ha en dåligt rustad armé. Vilket generellt sett har visat sig falskt många gånger. Dessutom, för att göra nu de här landskapen som man har erövrat svenska, så bestämmer sig Karl den 11 för att man ska förbjuda danska i skolor och kyrkor. Dessutom så ska man skicka soldater från just Skåne till andra delar av landet, bland annat mot gränsen till Ryssland. För att på så sätt få bort ett militärt hot. Det var dock många som protesterade mot det här att man förbjöd danska. Och en grupp som skapas då är de som man kallar för snapphanarna. Vilket helt enkelt var bunder i de erövrade danska landskapen, framförallt då Skåne. Som helt enkelt ville ha tillbaka danska och Danmark. Och de plundrade och slogs och de brände byar, de attackerade svenska soldater. Men till slut så skulle de bli militärt krossade av Karl den 11:s arméer. För han bestämde sig till slut för att nu får det fan vara nog, och så körde han dit armén och sen så bara jagade han dem och dödade dem. Och Karl den 11 anser också att Sverige behöver en ny hamn. Och därför så grundar han en ny stad år 1679 där Sveriges flotta nu ska ligga. Man ska liksom skapa skeppen där, och det är därifrån man ska sedan attackera länder runt om Östersjön. Och staden fick namnet Karlskrona. Så själva stadens namn, Karlskrona, det kom ju efter då Karl den 11. Och som ni kanske vet så har Karl den 11 funnits på 500-lappen tidigare. Nu har man ju bytt ut sedlarna då, så inte längre. Men han fanns som det på väldigt lång tid. Och han fullföljde också sin pappas planer om den här reduktionen som jag pratade om tidigare. Alltså det som Karl den 10 Gustav gjorde. Och han drog nu slutligen in många adeliga personers områden och pengar och tog kontroll över det. Så Sveriges finanser och ekonomi började nu återigen bli stabil. Så under stormaktstiden så kommer ni se ett mönster att vissa personer slösar, vissa personer drar in och sparar, vissa personer förstör Sveriges militär, vissa personer bygger upp Sveriges militär. Men generellt så erövrar Sverige hela tiden mer och mer områden och blir starkare och starkare. Och det är det arvet som vi sen får leva med än idag. Karl den 11, han skulle dö år 1697.
Så jag hoppas nu under den här föreläsningens gång att ni har lärt er mer om Karl den tionde Gustav och Karl den elfte. Vilka förändringar de gjorde och vad de egentligen sysslade och höll på med. Men om du vill sitta ner och fortsätta diskutera de här personerna så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad tycker du om Karl den tionde Gustav och det han gjorde? Och vad tycker du om Karl den elfte? Var det bra regenter och kungar eller var de dåliga? De källor jag använder mig av för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat SOCRens bok Historia av Elisabeth Ivansson, Robert Sandberg och Mattias Todai, Perspektiv på historien av Lars Hans och Göran Nyström, Militärhistorisk bibliotek, en bok som jag tycker personligen är jättebra, Historisk dokumentär, Sveriges historia av Martin Timell och Dick Harrison, och också en som heter Historisk dokumentär, 30-åriga kriget, Sveriges skräckvälde i Europa, del 1, 2 och 3. Är det så att du fortfarande undrar över någonting, lämna jättegärna en kommentar eller skicka ett mail till mig. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge, hörni. Hej!